Bäckman lite senare också. Idag ska han prata om smällfeta globala borgare. Det blir spännande. Nu så ska ni få träffa en skandalomsusad man. Han har bråkat på Dramaten. Han har blivit misshandlad i sin egen lägenhet och för något år sedan var han i princip död av en överdos. Ni har säkert läst om allt detta på löpsedlarna. Men han är också en av Sveriges mest begåvade regissörer och skådespelare. Torsten Flinck! Torsten Flinck. Ah. Där. Ja. Var rädd om varje liten igelkott. Mm. Precis, vi har blivit lite farmen här idag, om du har sett det tv-programmet. Men djuren är uppstoppade, så det är ingenting att vara rädd för. Nej. Torsten, jag är väldigt glad att du är här, för att jag har förstått att du inte tycker om sån här god afton-program. Ja, och Viveka, vi brukar... Torsten, jag vet inte, jag är ju varm veterin. Torsten Flinck, nej, ställer han flamman på Järntorget. Det här är en ny sida hos dig som jag inte har sett. Ja, det är en ny sida. Jag började med den igår faktiskt. Okay. Ja, vad härligt. Ja. Men tycker du, känner du dig bekväm att sitta här? Ja, det känns bra. Det är bilder, det är färger, det är människor. Jag trivs här. Ja, vad bra. Okay. Ja, vad bra. Folk gillar ju din föreställning också. Flinck Goes Wild. Det vet jag. Gör jag någon föreställning? Ja. Nu får du bli Torsten. Okej, jag blir Torsten. Ja, det är bra. Hur känns det, Torsten, att vara med i ett god afton-program? Jo, det är lite sovigt att säga. Jag har lite svårt för det. Det är därför jag kör mig gånger tre här nu. Liksom. Ja, jag förstår. Mm. Men det känns inte obehagligt? Lite obehagligt, ja. Okej. Okay. För du brukar annars tala illa om kommersialism och... Allt som inte har med den riktiga teatern att göra. Ja, alltså, det absoluta lyckan vore väl om man kunde kombinera alltså, konstnärlig kvalitativ teater med högsta möjliga konstnärlig kvalitet på teatern och högsta möjliga summa till det. Ja. Men ofta så går de här två sakerna inte ihop. Högsta möjliga summa betalas ut i största skit. Tycker du att det är så? Ja, så är det. Så har det alltid varit historien igenom. Ja, jag förstår. Ja, alltså, konstnärerna, men titta på de här alltifrån vad fan heter de, Van Gogh och så vidare, inte fan, de dog ju utfattiga, det är nu de är mångmiljardärer. Mm. Vad fan har de för glädje av det där nere i jorden? Men tittar du på TV4 annars? Jag tittar alltid. Se hur jag tittar här. Ja. Nej, men jag tittar ibland. Jag tittar på ditt program ibland. Aha, ja, det är trivsamt. Ja. Men du sa att det var lite ojämnt, sa du? Det är lite ojämnt och det är lite ytligt sådär, kanske ibland sådär. Det är därför vi har bjudit in dig. Men du är ju en väldigt begåvad person. Ja, utan att sitta och smickra här nu så att jag får komma tillbaka nästa fredag också. Det är en slags hustomte. Jag menar det, gubben i igelkotten där. Ja. Jag förstår. Men vad tittar du på för tv-program då? Ingenting. Inget? Nej. Har du en tv? Porrfilmer tittar jag på ibland. Här bakom till Carola-fansen. Jag säger bara såhär... En p-rulle och en toalettrulle. Ja, kärleken, den är vacker. Min gosse. Har du en tv? Kan du svara på det? Jag har ingen tv. De slog sönder dem. Okej. Okay. De slog sönder min tv. De slog sönder min tv. Ja. Och mig nästan. Ja. Du har fått högsta betyg i alla tidningar för din föreställning, Flinck Goes Wild. Långt ute på teaterbåten i Värmdö. Man fick åka båt långt, långt ut i mörkret där. Ja. Fullsatt varje kväll. I sceneriet på teaterbåten nu när du gör din föreställning så har du ramat in, glasat in en löpsedel där det står Torsten Flinck misshandlad. Ja. Varför har du gjort det? Jag har ju ställt den i relief mot den, en löpsedel från ska jag föreställa det från en engelsk tidning den dagen då domen mot Wilde blev klar att han fick två år i statsfängelseräddning för en enda sak. Han fick två års fängelse av en enda anledning att han älskade. Jag tror att han fick två års fängelse för att han älskade. Sen, då var det fel kön då. Det är för fan, det är vidrigt. Vilka kräk vi människor är. Så. Men får jag återgå till löpsedeln som du har satt upp. Vad var det som hände då den natten när de kom och misshandlade dig? Ja, det påstod att jag hade tagit en bankväxel från en snubbe som ville ha. Han ville ha sessions, sa han. Sessions. Teaterlektioner? Nej, det ville han inte heller. Han är företagare. Han ville ha lite av min kraft, sa han. Jaha. Och det är jag beredd att betala för. Mm. Ja. Ja.
vad fan då? Han såg inte såg. Jag vet väl, jag, det där med ledarskap liksom. Jag är jävligt bra på att vara ledare. Jag är ledare. Det finns ledare följare, jag är ledare. Så du var en företagsledare som ja, just det. Var då någon från Ericsson eller ABB? Eller? Det vet jag ingenting om. Nej. Jag frågade inte om detta. Och vad hände? Jag frågade bara... Han knackade på mitt i natten. Nej, och frågar om jag kan få lektioner. Nej, det gjorde han verkligen inte. Utan det här var väldigt, började väldigt trevligt ikväll på Café Opera. Och det slutade med att han fick en lektion. Okay. Och jag skulle ringa några samtal innan. Jag fördes in i ett rum där det låg massor med tusenlappar draperade. Som en jävla märklig konstverk. Uh-huh. Det var en jävla koll på mig då. Om jag skulle ta någon av hans konstverkstuslappar. Nej. Mm. Så jag ringde mina samtal och så gick jag ut. Så ringde han nästan och sa, du, en bankväxel är försvunnen på 165 000. Kan jag få tillbaka den? Uh-huh. Ja, men det har, jag, det har ju inte jag gjort. Det har inte jag gjort. Uh-huh. Och han påstod det och påstod det. Sen gick det 3 månader och en natt så finns, när jag kommer hem så är hela lägenheten sönderslagen och de finns i huset. Och sen slår de på mig i 40 minuter. Alltså med spikbrädor och tar min bergspränga till sedor och liksom. Kör liksom. Men det märkliga inträffade att jag visste hela tiden var de skulle slå in. Alltså de hesiterade på blod, va? De blev kåta på blod, va? De ville se det. Så att, jag gör illa. Vad var det för snubbar? Det var inte han själv. Det var 2 hyra bödlar här. Okay. Ja, och så var det den här snubben då. Själv. Det låter han var bred, han stod och smårunkade bred. Det låter otroligt obehagligt. Det var väldigt obehagligt, jag höll på att mista livet. Ja. Men jag var alltså inte minsta rädd. Mycket konstigt, jag har aldrig varit i en sån här situation förut. Men jag var inte det minsta rädd. Och det blev en löpsedel. Det känns som, det är väldigt mycket löpsedlar kring dig. Och det känns som du lever otroligt kaotiskt liv. Nej, jag lever ett lugnt och tillbaka. Men Torsten, det är ingen ordning alls på dig tycker jag. Vad har du gjort det senaste dygnet? När gick du och la dig igår? Jag gick och la mig 3. På natten? Ja. Uh-huh. Vad gjorde ni? Varför så sent? Det är trots allt vardag. Jag var ute till en närliggande krog och åt. Och sen så läste jag Tartuffe av Molière. Uh-huh. Okej, okay. Och somnade vid 3. När gick du upp i morse? Jag gick upp 12:00. Det är jättesent. Då hann du inte göra några ärenden nej, på förmiddagen. Nej, men jag behöver inte göra några ärenden på förmiddagen. Jag gör dem på natten, mina ärenden. Okay. Nej, men jag skulle vilja hitta lite struktur i ditt liv, för det känns otroligt kaotiskt. Ja, alla säger det, ja. Struktur. Och saken är, du måste veta Christian, att ingenting, i alla fall 9 gånger av 10 så är det att ingenting är som det synes vara. Nej. Här finns alltså en väldig struktur. Ja, men ibland kan man ju tänka att du kanske bara spelar kaos, eller vill ha kaos för att vara duktig regissör. Ja, visst. Alltså Colombo, har du inte sett det? Colombo, han kommer in så här, ja. Liksom, jaha, mordet har begåtts. Och så när inklipps bild på mördaren. Och saken är att han är ju Björn Karl, han vet det. Men ingenting är som det synes vara, Christian. Men vadå, har du tvättmaskin hemma? Nej, varför ska jag det? Var tvättar du kläderna? Ja, Inga Gill tvättade ofta med tvätt. Och sen så har andra kvinnor gjort det. Du har inget ID-kort? Älskade inga. ID-kort? Nej, jag har inga ID-kort. Hur kan man leva utan ID-kort? För att jag tillhör Dramaten. Och det gör jag fortfarande. Ingrid Dahlberg tillhör, jag vet inte vad hon tillhör. Men jag tillhör Dramaten. Och därför så har vi en bank bredvid. Så jag tar ut alla mina pengar där. Ja, de känner ju igen mig. Ja, du kanske måste visa lägg någon annan gång också. Ja, för fan. För jag är ju inte ofta i tv. Alltså. Det är teater jag tycker om, inte tv. Jag har inte någon superkändis på det sättet. Men jag går bara till denna bank och tar ut det på ett ställe. Men också, du känns väldigt energisk också. Jag träffade dig för en vecka sedan. Då var du uppskruvad på teatern och gick omkring och var väldigt energisk. Och nu är du väldigt energisk. När vilar du? Jag har inga övergångar, vet du. Nej. Jag är såhär, alltså en vanlig människa ba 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 ba. Nej, ba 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 ba. Okej. Ja ja. Hyperaktiv. Ja, jag har fått intrycket. Men barnen då, Torsten, du har 2 barn. Ja, 2 älskade flickor som heter Betty och Felice. Ja. Får du ingen ro med dem? Alltså jag får ro. Okej. Okay. Jag säger det. Ba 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 jobb. Det här är ro. Okay. Ser det ut som annat? Ja, såklart jag får ro med mina barn och ja. Mycket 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 aktiviteter också. Hur ofta träffar du dem? Det är väldigt olika. Mm. Beroende på att mamman Annika Jankell har det jobb hon har och jag har det jobb jag har. Okay. Så är det varierande. Men träffar ni ungefär lika ofta eller bor nej, de? Nej, de bor hos Annika. De har sin bas där och har alltid haft och det är väl inte så mycket, men alltså jag skulle vilja träffa dem mer än vad jag gör, men alltså i snitt så träffar de. Ja, jag behöver inte sitta här och redovisa siffror, det blir löjligt, det står i 15 och 19 där ändå. Ja, men jag undrar lite mer, där. När är du som bäst som pappa? Vad gör du? Som bäst? Mm. Det är när jag gör en
hemlig dag. Jag lägger ut skatter och olika saker. Gör du sånt? Ja, ja, visst. Och klär ut i sjörövarkostym och hoppar fram? Och... Ja, nej, men så här, ja, det kan hända. Ja. Jag ska göra en rolighetsdag nu med mina två flickor och tillsammans med min forne klasskamrat Peter Dalle och hans lilla flicka Eira. Ja. Vi skulle göra en sån där skattedag för våra tre barn och så är vi själva de roliga trollen som sitter någonstans kanske. Jag kunde tänka mig nu att det är där du kommer fram i ditt esse. Jag skulle vilja se dig som filmstjärna. Okej. Okay. Ja. Varför är du inte med i några långfilmer? Jag tror att det beror på... Märker jag intima rösten som jag hör nu? Jag tror att det kan bero på att jag är så... Nej, men det kan nog bero på att jag är aktad och föraktad. Väldigt mycket. Så folk är rädda för att ringa? Ja. Folk är rädda för mig också. Jävligt konstigt. Jag är en väldigt snäll person. Sen antar jag ju roller som hör du din jävel, ta och passa det för fan, gör som jag säger. Och så, men det är bara en roll. Vänta ett ögonblick. Vi brukar avsluta intervjuerna med att göra en lek som heter Arga leken. Jag tänkte utmana dig i den. Känner du till den? Nej, jag gör inte det. Jag har inte sett det här sist. Nej, men de har talat om. De kanske gör Arga leken med dig. Det är kul. Det är en teaterlek kan man säga. Den går ju på att man tittar. Jag har sett på den. Mm. Nej, där. I den. Ska vara den där? Ja, men inte upp och ner va? Ja, det är dumt. Ja. Man tittar på varandra. Först den som börjar skratta har förlorat. Man får inte röra varandra. Och, Man ska inte heller köra sådana stenstor attityd va? Jo, det kan du göra om du vill. Men det är inget roligt. Carl Bildt var det ganska... Det blir ingen bra tv. Så, ja, nej, men du gör det så, lite som du vill. Det är roliga tv om man håller på lite. Ja, du gör som du vill. Har du förstått reglerna? Ja. Torsten Flink, arga leken börjar nu. Du måste sitta. Torsten Flink. Skitbra. Yesterday, yesterday you. Yeah.